Jag står här tillsammans med Johannes Amritzer som inte längre bara är en världsevangelist utan även en etablerad författare. Det har kommit ut tre titlar nu, Johannes. Mm. Och jag tänkte låta dig presentera de här tre titlarna för tittarna idag. Mm. Mm. Vi börjar med den första som kom ut 2007. Så gjorde han de sjuka friska. Vad kan du säga om den boken? Den är Jesuscentrerad. Jag är förälskad i Jesus. Du kommer att bli förälskad i Jesus när du läser den. Den är praktisk. Och den är full av vittnesbörd från mitt eget liv och från Mission SOS om moderna mirakel i 2000-talet. Läser du den kommer du att kunna lära dig hur man praktiskt förmedlar helande och hur man också tar emot helande. Mm. Så gjorde han de sjuka friska. 129 spänn. Det, väldigt billigt. Det är ett bra pris. Andra boken du släppte, Johannes, den heter Musiker, krigare och kung. Och är en bok under titeln Kung Davids ledarskaps-DNA. En ledarskapsbok. Vad kan du säga om den? Ja, det är ju ingen bok som föddes över en natt utan det är en bok som man kan säga är nästan livshistorien. Det här är en bok som har utgångsläge i kung Davids liv och beskriver hans liv väldigt tydligt. Både hans misstag men framförallt hans starka sidor och hur han ledde sitt folk som krigarkung. Men det är en bok som mycket speglar hur vi har byggt ledarskapet i missionsorganisationen SOS. Och den är väldigt personlig. Jag delar mycket från mitt personliga liv. Den kan lyfta integritet, karaktär. Det är kanske mer en karaktärsbok än visions- och jag ska säga visionstrukturella frågor. Det är nog mer en karaktärsbok. Mm. Musiker, krigare och kung. 129 kronor även den. En bok för krigare. En bok för krigare. Mm. Varmt rekommenderar den. Sen har vi en bok som du släppte nu bara för några månader sen i maj 2008, Präst för de som inte går i kyrkan. Mm. En mycket spännande bok med väldigt fräscht omslag. Vad kan du säga om den, Johannes? Ja, det här är ju mitt liv, min identitet. Jag är präst för de som inte går i kyrkan. Och det tror jag att vi fostrar den typen av präster och pastorer och ledare. Alltså, evangeliet är 2000 år gammal, men det är högaktuellt. Och det måste paketeras på ett sätt så att svensken kan förstå det. Mm. Och det är väl en handledning i hur det går till då. Mm. Jag har också låtit mina medarbetare komma till tals i boken. Beskriver hur man kan presentera evangeliet via drama, dans och musik. Mm. Och på många kreativa sätt. Mm. Så det är en spännande bok. Mm. Mm. Präst för de som inte går i kyrkan. 169 kronor. Jag har själv läst alla tre böckerna. Ska varmt rekommendera dem. Tre unika böcker som inte finns någon liknande bok i Sverige idag. Så ta del av dem, beställ dem, skaffa dem, bli förvandlad av dem. Få ta tag i Guds ande genom dem. Du kan beställa dem på vår hemsida www.missionsos.org. Klicka in där och beställ dem. Köper du ett paket idag så skickar vi med två stycken häften. Döpte den heliga ande och eld som du kan ge till några nyfrälsta vänner. Som behöver bli döpt av den heliga ande. Vi har den på norsk som jag visar här. Vi har den på svenska och har den på engelska. Köper du alla tre böckerna så skickar vi med två sådana så att du kan ge bort lite böcker också. Det är viktigt. Tack så mycket, Johannes. Tack ska ni ha.